Det landskapsägda public service-bolaget Ålands Radio och TV säljs till Stil FM. Betalningen sker i form av nyemitterade aktier i Stil FM, som i sin tur blir delägt av Ålands landskapsregering till 29,5%. I samband med fusionen antar Stil FM en ny programförklaring och garanterar att sända en viss mängd public service-unikt innehåll. Ja, men i praktiken så handlar det om att vi utökar med 4 timmars dansbands- och Ålands folkmusik, som Stil FM idag är jättedåliga på. Och så döper vi om kanalen till Nya Ålands Radio 91,3. Och så räknar vi med att behålla de lyssnare som finns på den frekvensen idag. Och samtidigt kan vi på Stil FM utveckla nya moderna public service. De övertaliga anställda från Ålands Radio och TV kommer att erbjudas andra tjänster inom landskapsförvaltningen. Men det är ju så att på Stil FM har vi 3 heltidsanställda produktionspersonal och 1 tekniker på halvtid. Och gör i stort sett samma arbete som de gör på public service-radion Ålands Radio idag. Och det betyder ju beklagligt nog att vi kommer ju få personal som är övertalig. Men om vi skulle mot förmodan skulle göra ett program om kaffekaskens historia eller blåsippespaning i Sund eller något sånt, så ja, då kanske vi kommer ringa in någon av dem som... I samband med köpet blir Fredrik Frippe Granlund ny programchef med ansvar att återställa ordningen och återinföra Firarmix på fredagar. Nej, men jag har ju alltid drömt om att få göra den här typen av radio där man har helt osannolikt mycket resurser bakom sig och resultatet alltid blir lika långtråkigt och i huvudsak avsett för en äldre publik. Fredrik Frille Karlström blir ny licensindrivare eftersom Stil FM AB i och med övertagandet blir licensfinansierat. Ja, någon måste sköta indrivningen av licensmedlen också och jag har ju en hel del erfarenhet av dörrknackning, så jag tänkte att det får väl bli jag då. Jag tänkte dock utveckla mitt koncept lite eftersom jag också har 10 000 olika kladdkaksmaker. Så jag tänker bjuda på de kladdkakorna när jag väl har kommit in i huset. Och medan folket då smaskar på som bäst, så kommer jag helt enkelt gå runt i huset och räkna alla radioapparater. Och sen är det ju jätteenkelt, det är bara att fakturera. Det här kommer att bli riktigt bra det. Efter övertagandet kommer Stil FM även att sända på långvåg över AM-bandet 995,9 kHz.